Jo, jag skulle vilja hyra en film. Och jag undrar... Vadå? Har ni någon film som det inte händer något i? Som det inte händer något i? Ja, någon lugn film. Som kanske handlar om någon som kommer hem från jobbet och går och handlar och kommer hem igen utan att bli mördad. Vem skulle vilja se en sån film?